Ursäkta mitt väldigt ofräscha hår, men jag ska duscha. Jag ska bara äta frukost innan, för jag är så jävla hungrig. Mitt kaffe är slut. Alltså jag häller alltid över kaffet i en bok. Och jag vet, kaffe ska stå mörkt och bla bla bla. Men alltså jag tycker inte kaffet blir dåligt fast det är i den här boken. Så jag fortsätter att ha kaffe där. Äntligen så kommer jag gå tillbaks till Zoegas Skånerost. Det är ju mitt favoritkaffe. Jag köpte ju någon sån här... Alltså det var typ någon sommaredition från Zoegas också. Det var typ med toner av nypon och något sånt här. Alltså den var helt okej god. Men alltså ingenting slår det här. Det här är liksom världens bästa kaffe. Jag passar på att jobba lite nu under tiden när jag tänkte säga när jag åt min frukost, men jag har inte ätit så mycket för jag har bara gjort kaffet. Alltså vi har typ ingen mat hemma och jag tänkte så här, men jag kör och handlar. Men sen kom jag ju på idag att jag har inte bilen, för Sebbe har ju bilen och han kör till jobbet och min cykel är ju icke-existerande med. Den blir stulen så jag kan inte cykla och handla. Så jag får handla ikväll. Så ja, vi har inte så mycket mat hemma så jag får vänta till lunchen helt enkelt. Jag har suttit här bara och jag håller på att planera lite nya saker till kanalen. Alltså jag är så taggad på det här. Jag kommer inte berätta vad det är. Det kommer vara lite ful och inte säga någonting. Men jag tror att det kommer att bli jättekul. Det är någonting lite nytt. Det är någonting jag har gjort innan. Men jag kommer ha en liten annan twist på det. Och ja, alltså jag är jättetaggad på det. Och min tanke är att jag ska börja med det här i oktober. För att... hela september är ganska fullpackat liksom. Och jag har typ redan så här planerat all content för september. Och det blir mycket nu med liksom resvloggarna och sånt. Och jag tror att ni blir ganska mättade på mitt innehåll av det. Men min tanke är att jag ska dra igång det här i oktober. Och ja, jag tror att det kommer bli jättekul. Och... ja, jag hoppas att ni kommer att tycka om det. Jag fick precis hem det här... Så här är allt som var i kickslådan. Jag tänkte bara kan visa lite snabbt. Curl-grej. Den här har jag tagit i håret. En BB-cream från Claire's. Toner från Claire's. Serum från Claire's. Ny mascara. Och en mascara primer. Så jag testade att lägga i den här i håret. Jag har hört så himla mycket bra om den. Men jag ska låta håret lufttorka. Så vi får se hur det blir under dagen. Jag hoppas jag kommer tycka om den. För alltså jag har inte hittat några så här stylingprodukter som jag tycker om till mitt hår. När jag liksom försöker ha det så här naturligt. Jag behöver verkligen ta och äta lunch nu. Men jag ska bara plocka undan lite snabbt i kontoret och starta robotdammsugaren där. För att idag så ska jag städa och liksom bara så här städa undan allt. Så att det är rent och fint när vi kommer hem från vår semester. Kontoret har hunnit bli klart så nu ska jag bara plocka undan här i vardagsrummet och hallen. Så att jag kan starta robotdammsugaren här också. Never thought it'd be easy to feel you in my arms. But now we're here and I'm all in. And I wanna buy you.
cause I can stay till the morning, stay till the dawn, but just hold me now. Starting to clean. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. It's right now, we're not together, and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Nu är jag äntligen klar med ställningen. Mitt hår är inte 100% torrt. Men det är lite det jag så här inte tycker om också. När jag ställer håret så här är att, alltså det tar ju typ ett dygn för mitt hår att torka. Så jag behöver gå runt med blött hår hur länge som helst. Det går lite snabbare nu sen jag blekte håret. Det torkar mycket, mycket snabbare. Men ändå, det är fortfarande liksom fuktigt. Jättefuktigt. Men ja. Det här får funka. Så här ser det ut nu. Det känns ändå ganska bra. Jag gillar att man inte så här känner att... Alltså jag har fått ett hår i ögat som jag inte kan få bort och jag blir helt galen. Vi handlade bara lite så här random saker och ha nu lite inför semestern. Så att vi har någonting att äta dagarna innan, men vi vill liksom inte köpa för mycket för att, ja, vi kommer inte vara hemma sen. Och då är det onödigt, jag tog bestick till dig. Vi hämtade också pizza på Maxi, de har så här café. Eller café, vet jag inte. Men matgrej. Där man kan köpa pizza. Och deras pizza är faktiskt jättegod. Yeah. Så jag tog en sån här vit pizza med getost och sebeton Hawaii. Jag fattar inte hur det är så fett. Det är så gott. Det är ju fantastiskt ut. Jag gillar att sylla ut i alla fall. Oj. Jag blev precis färdig med grytlapparna. Så jag tänkte jag ska visa er dem innan det hinner bli för mörkt. Så här. Alltså från början så hade jag tänkt att jag skulle göra två handdukar. Men garnet tog slut ganska snabbt. Jag insåg att det skulle inte räcka till två handdukar. Så jag bestämde mig för att göra två grytlappar istället. Här kan ni se hur mönstret ser ut. Sen så gjorde jag en liten sån här trudelutt som man kan hänga upp det. Och båda två ser liksom, ja men likadana ut. Så här. Sen så ska jag göra några olika figurer som jag liksom ska sätta på här sen. Så att de blir lite roligare. Dock vet jag inte riktigt helt hur jag ska göra dem för att jag... ja, jag har inte listat ut det än. Jag ska se, jag ska nog göra det imorgon. Om jag har tid. Jag blev faktiskt jättenöjd. Jag tyckte det här mönstret blev väldigt fint. Jag och Sebbe hittade en nyhet på Maxi. Ballerina Chocolate Peanut Butter. Jag sitter på en kudde så jag kommer lite högre. Men vi tänkte testa dem. Där är 8 kakor i. Det var inte så det är det heller. Typ 4 tror jag. Var det inte med? Nej. Jag undrar inte vad mina till. Luktar den? Mm, luktar gott. Luktar jordnötssmör. Sådär ser de ut. Ja. Var är den satt fast? Skål. Mm. Var är jordnötssmör? Där uppe. Det var inte mycket i den. Nej. Ah. 4. 4 av 10. Av 10? Oj. Mm. Smakar inte så mycket. Nej. Jag tror smakar lite billigt med. Jag skulle nu säga 5 av 10. Mm.
Jag tyckte ändå var god smak, men det var ju liksom inte så här något jätte... Nej, det var ingenting jag hade... Ingenting jag hade köpt igen. Nej, det... Jag skulle nog säga att det inte är svårt att testa. Det är ganska dyrt för vad man får. Ja, ja, nej. Det var... Nej, ingen höjde det. Nej. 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 Jag kommer äta upp dem, men... Ja. I love you. Det här är faktiskt min sista vlogg innan ni får alla resevloggarna. Vi åker om några dagar. Idag när jag filmar så är det fredag. Och vi åker på onsdag. Och jag har filmat mycket nu i förhand så att jag har material att lägga upp under tiden som vi är borta. Och ni kommer ju liksom få se resevloggarna lite efterhand för att jag känner mig inte så bekväm med att säga att vi inte är hemma och så här och att vi är utomlands när ingen är i vår lägenhet liksom. Jag känner mig liksom inte bekväm med att så här säga att vi är borta när vi är borta för att alltså det är väldigt enkelt att ta reda på var folk bor och sånt här. Jag tror folk väldigt lätt glömmer bort det. Och liksom så här, man kan ju göra det om typ någon ska bo hemma och säga något sånt. Då är det inga problem. Men om man inte ska göra det så tycker jag att det är lite dumt att säga att man inte är hemma. Ni kommer få se det lite i efterhand. Men så får det vara. Jag behöver ha lite framförhållning och sånt där också. Så att det liksom inte blir något uppehåller min uppladdning och så. Men som jag sagt så kommer jag vlogga varenda dag när vi är iväg på semester. Så det blir typ en jobbvecka för mig. Men en väldigt rolig jobbvecka. Och jag hoppas att ni också ska tycka det är kul att få vara med. Men det är allt för denna vloggen. Nästa gång vi ses så är jag på väg till Grekland. Hur kul. Ni får ha det så jättebra så länge. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.